på mindre än ett år ligga på 3,4 miljoner följare. Du förstår, det kan vara lite chock för dem också. Men ja, det finns ju mycket hat. Och det kommer det alltid vara. I need to know everything, who in the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. Vår nästa gäst idag på Monte Show. Idag kommer vi ha Elvir som vår nästa gäst. Det Elvir gör idag, han är en TikTok-kändis. Han har bland annat fått över 20 miljoner visningar på några av hans TikToks-video. Men det är inte allt Elvir gör. Elvir är bland annat modell. Så idag ska vi träffa honom där han ska få berätta sin resa. Vilket många kommer finna väldigt intressant, för han har verkligen en riktigt rolig historia. Hur han blev en modell. Fortsätt med här längs med resan, så nu ska vi träffa honom och då ska han personligt få berätta hans resa. Alltså när man bara säger 3,4 miljoner, det är chock. För jag startade min TikTok-konto i september 2019. Yeah. Och nu är vi i slutet av juli och ligger 3,4 miljoner. Yeah. Ja. Det är obeskrivlig känsla. Ja, det är många videos jag har här nu. Där har vi 23,9 miljoner. 23,9? Och 1,9 miljoner likes. Jävlar. Så det är det egentligen du gör, är att du byter outfit och visar liksom... Vad är budskapet egentligen? Eller har du något budskap bakom? Alltså grejen är, jag försöker bara vara mig själv och visa till folket att alltså, du ska bara vara dig själv. Gör det du älskar att göra. Ja. Och låt inte negativiteten liksom stoppa dig. Utan det är bara att köra och göra det du älskar att göra. Så gott folk, du hörde ni Elvir. Man ska inte följa normen för att lyckas eller följa andras fotsteg för att lyckas. Bara vara dig själv, lita på dig själv. Tro på det du vill. Kör din egen väg. Det finns flera vägar för att lyckas. Här har vi ett exempel. Är du redo? Då kör vi nu till frisörsalongen där jag ska få äran att snygga till dig och där ska du få berätta lite djupare på hur resan gick igång. Perfekt, då kör vi! Okej, I've been working like three jobs, probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends I won't be ya. Oh god, I've been running now, up early when the sun is out. Not selling out my own soul, but those real ones, they coming out. Oh look who's reaching out, old friends wanna feature now. They don't work, so they need it free, ooh. You reaching out from the west side of that. När vi talade sist, innan vi gjorde en av våra samarbeten vi gjorde tillsammans tidigare, så berättade du lite att när du var väl i Italien och började träffa lite agenturer och lite höga profiler, så var det att du fick ständigt nej, nej, nej. Hur fick du dem för att gå nej, nej, nej till ja? Och den som sa ja var de som nekade flera gånger och är ett av de största i Italien definitivt, men i världen kanske också. Ja, den frågan får jag ofta ställd. Men jag fick ju... Alltså grejen är, jag valde att jobba mycket här i Sverige och spara ihop pengar och åka ner till Italien för att själv gå till agenturer och visa mig liksom direkt där på plats för dem. Och varje gång jag gick in till någon agentur så hade jag ungefär 5 minuters möte med dem och så fick jag direkt på plats nej, att jag var inte passande för deras agentur. Och det fick jag ungefär 8 gånger per dag. 8 nej per dag. Och varje gång jag fick nej så sa jag alltid till mig själv, jag bara... Säg det positivt. Om inte du passar in igen, du kommer till slut passa in i någon av agenturerna. Sista agenturen som heter Major, där åkte jag och besökte dem. Och många av dem gillade mig där, men när de anställer en modell i agentur och du skriver på kontrakt med en agentur så måste alla vara gemensamma med, alltså, om modellen, att han ska signera kontrakt. Så alla personalen där ville ha mig i agenturen, men det var en som inte ville. Och där fick jag ju nej. Och sen åkte jag tillbaka till Sverige, fortsatte jobba och sa till mig själv, jag måste tillbaka igen.
och bevisa dem att jag vill detta jättemycket och att jag brinner för det här. Samlade ihop pengar, åkte igen, Fashion Week Milano, åkte till agenturen igen, fick nej igen. Och du kan tänka dig, det är Fashion Week, alla modeller är där, alla stora märken som Dolce & Gabbana, Versace, alla de hade sin show. Så du kan tänka dig att du vill vara med i en del av showerna. Och där sa jag också till mig själv, jag ska inte ge upp, det går inte, det funkar inte så här. Så fortsätter jag gå vidare till Italien, besöka agenturer efter agenturer. Fick nej. Men jag gav aldrig upp. Det är det som jag är mest stolt över idag, att jag aldrig gav upp. Utan jag fortsätter verkligen kämpa och tro på mina mål och mina drömmar. Under den tiden nu, när jag skulle vara med i världsfinalen, så tränade jag jättemycket. Och då var agenturen från Italien och stalkade mig under den tiden. Och det här, det intressanta kommer, varför de gjorde det. Så jag kollade min statistik och kollade mina tittare som kollade på min story på Instagram och såg att personalen från agenturen kollade på mina stories när jag tränade, när jag fotograferades, när jag åkte iväg på events i Milano, som till exempel Philip Lane. Jag var ju på deras event och då undrade ju agenturen hur kommer det sig till vägen att han är ju där utan agentur, utan någonting liksom. Och det var mest kontakter. Jag hade ju andra modeller som jag kände. Och det var så jag fick komma in i den modellvärlden i Milano. Men jag åkte iväg till världsfinalen i Mr. Universe. Och innan det, så som sagt, som jag sa innan, de stalkade och kollade igenom min Instagram jättemycket. Och då bestämde jag, vet inte vad som hände i den sekunden, men jag bestämde mig bara, jag ska skriva till dem via Instagram till personalen jag har träffat och blivit nekad i Milano. Så jag skrev till dem via Instagram, jag bara, hej, allt bra med er. Jag tänkte bara fråga om ni vet någon agentur som hade passat mig i Italien. Och då fick jag svar. Varför inte bara testa i vår agentur? Honestly, I don't know who the fuck to trust, cause you my friend or my foe. I'm a exit draw, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Now they feel like no one understand me. I'm good at all, it's silly, I'm about to bend me. Baby's yellow text. Vad har du tips för de andra modeller som sitter kanske i din situation? Får inte jobb, blir lurade, blir utnyttjade, blir alltid lovade att snart blir det bättre, men inga resultat händer. Vad har du tips till dem? Alltså när jag hade Sweden Models och andra agenturer som inte jag fick mycket jobb i, så var jag ju ensam. Och hade inte så mycket koll inom modevärlden. Och jag var ju ung och visste inte så mycket om kontrakt och pappersarbete. Men min tips är alltid tro på er själva. Skaffa er agent som har erfarenhet inom modellvärlden och kan mycket om mode och pappersarbete, kontrakt. För de kan ju vägleda dig det rätta vägen. Och det är så det har varit för mig. Jag har haft en agent och han har varit där för mig och sagt, det är inte bra, det här är bra. Jag har haft som en mentor vid sidan om. Men det hade jag inte innan när jag blev utnyttjad. Men min tips är att så fort, om inte det rullar på och du ser du får inga jobb på 1-2 år, då är det fel. Någonting är fel, något stämmer inte. Fixa till en möte med agenturen, prata med dem, gå igenom med dem. Det kanske inte är just den rätta agenturen för dig. Du kanske måste vidare till någon annan där du passar in. Och där, för varje agentur har
Alltså alla agenturer har olika stilar. Så det var så jag gjorde. Jag fick ju gå runt och leta efter agenturer tills jag hittade min rätta agentur. Så min tips är att inte vänta för länge, utan ta tag i saken själv också. Och inte vänta och bli bekväm och vänta på att allt ska bli serverat. För så funkar det inte. Man måste ta tag själv i saken och se till, och om inte det funkar, fixa till det så att det funkar. Och det var det jag gjorde. Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends I won't be ya. Oh god, I've been running now. Up early when the sun is out. Not sudden now my own soul, but those real ones they coming now. Hur har folket runt omkring dig reagerat? Jag tänker mer från hat du kanske har fått, folk som har försökt utnyttja dig på grund av statusen du börjar få, som vi kallar då falska vänner. Jag kan berätta om en sak innan Filippinerna. Jag åkte till Filippinerna för att vara med i Mr. Universe. Yeah. Så lade de som arrangerar Mr. Universe lade de upp en länk på Facebook där man kunde rösta antingen på mig eller min motståndare. Yeah. Jag fick ju såklart mycket röster och många röstade på mig och min motståndare. Men det som var mest chockerande för mig var att en av mina, inte närmsta vänner, men mina vänner som är umgicks länge och lärt och känt länge, röstade på min motståndare. För att han ville se dig floppa, om jag antar rätt. Det kan vara det. Det är helt sjukt hur man kan egentligen vilja du säga. Jag kan inte ens, jag kan inte ens förklara hur människor är. Det finns människor som vill det bästa och det finns människor som vill det illa. Men att tänka sig att en av dina närmsta vänner röstar på din motståndare. Grejen är att de som röstade på mina motståndare, de har ändå umgåtts med, du vet, så här på fritiden. Haft kul. Jag hittat på massa, har bra minne med dem. Men när jag såg att jag kunde se statistiken, fast människorna som röstade visste inte att jag kunde se statistiken. Ja. Så när jag gick in så såg jag, du vet, så här, 1, 2, 3. Alltså siffrorna bara höjdes. Och du vet, alla människor jag känner röstar på motståndare. Jag tänkte alltså, vad är detta? Nej, det måste vara... Men, och sen nästa dag när du ser dem, tjena bro, ska vi ta en fika? I need to know everything, who in the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's 5 and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throws, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you'll be surprised at the info you give, it's my letter to... Fast du blev nöjd. Ja, 100%. I need to know everything, who in the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George. I hop in the Porsche, 5 and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throws. To turn to a ghost. I need to know everything.